Ett väldigt smart sätt att få nya prenumeranter, det är att man svarar rätt på kommentarer. Låt mig förklara. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Gör gärna en hashtag ny prenumerant i kommentatorfältet nedan om du är ny på den här kanalen så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv. Jag jobbar som konsult och hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Så dagens video handlar om ett väldigt effektivt knep på att växa på YouTube och det är helt enkelt hur man svarar på kommentarer. Så vanligtvis så om någon skriver hej, bra video, jag gillade verkligen din video, så kanske du bara skriver oh, tack så mycket. Och det är jättebra, det är hellre det än att inte svara något alls. Jag tror att många är väldigt lata när det gäller att svara på kommentarer och jag tycker att det finns väldigt mycket att vinna på att faktiskt svara och ha en dialog med de som faktiskt kommenterar på ens videon. Men framförallt, jag tror att om man utnyttjar det här tillfället att verkligen ha en intressant dialog med folk som diskuterar så kan man väldigt enkelt klämma in ett hej, om du gillar den här videon så kommer du säkert gilla den här videon och så kan man leda till en till video och så kanske man kan skriva någonting i stil med du prenumererar du? Man kanske bara ställer den enkla frågan. Man ber inte folk prenumerera för det är lite av en förbjuden regel. Men man kan åtminstone fråga, prenumererar du? Och en fråga, får jag ställa en fråga? Prenumererar du? Har du notifieringar igång? Sådana saker. Om man ställer sådana frågor då uppmanar man automatiskt till handling också. Ni måste inse att YouTube är faktiskt en förhållandevis passiv syssla. Man tittar med sina ögon, man lyssnar, man skrattar, man ler och sen så går man vidare. Man är inte speciellt aktiv. Men om man kommenterar, och det är väldigt viktigt också att man ber folk kommentera på ens video så man får ett tillfälle att svara, så kan man starta diskussioner och man kan även be folk aktivt att faktiskt prenumerera. Det här kan faktiskt leda till högre antal prenumeranter. Så när jag ser små YouTubers som klagar på att de säger att de inte har så många prenumeranter och vet inte vad de ska göra, då säger jag att lösningen finns i kommentatorfältet. De skulle bara kunna ha en intressant dialog med de som redan har kommenterat. Och varför menar jag då att det är så viktigt att göra det här med just de som kommenterar och inte kommentera på andra kanaler och videon? Jo, för att de som redan har kommenterat och skriver någonting i stil med hej, grym video, då vet du redan att då har du så att säga halva foten inne för att då vill de gillar redan ditt content. Nu behöver du bara pusha dem eller säkerställa att de ska prenumerera också. Så det är lite av ett knep, ett litet tips, någonting att tänka på nästa gång du kommenterar, att gör du det på rätt sätt, det kan leda till fler prenumeranter. Det var allt jag hade för idag. På återseende.